Vad är det som har hänt här idag? Ja, vi har dykt idag efter att vi igår körde med båt här ute i Pudesjö. Och anledningen är att Pudesjö är ett av de vattendrag som vi är intresserade av när det gäller utredningen om den försvunna 51-åringen. Här finns ett antal vattendrag här ute i området som vi har för avsikt att titta på. Och vi sökte som sagt med båt här igår och vi fick från båtsonaren, som är någon form av radar, ljudvågor, indikationer som var intressanta på att det kunde finnas saker och ting på botten som vi ville titta noggrannare på. Och med hjälp av den här radarbilderna så kan man ju inte se vad det är, utan det är ju bara storleksmässigt. Så därför har vi haft dykare här nere och både båten och dykarna kommer från sjöpolisen i Stockholm som har den här utrustningen och de här kompetenserna. Så att de har dykt här i sjön idag på de ställen som var intressanta. Vi håller nu på att avsluta dykningarna. Vi har inte funnit någonting som har med ärendet att göra, bedömer vi. Vi har tagit upp några grejer från sjön. Vi har gått över stränderna här ute och tagit hand om en del saker. Och i nuläget är det ingenting av det som vi tycker är intressant för själva utredningsarbetet. Utan det kan bli hittegods så småningom alltihop. Vi är dock fortfarande intresserade av iakttagelser både härifrån och från andra ställen i området mellan Staffanstorp och Svedala längs med 108 här. Ni fortsätter här under de närmaste veckorna? Vi kommer att jobba vidare tills vi har tömt ut alla möjligheter när det gäller att hitta 51-åringen och få en förklaring på varför han har försvunnit. I nuläget så tror vi ju inte att han har försvunnit frivilligt, utan vi är ju rätt så säkra på att han har blivit utsatt för någon form av brott. Men som sagt, vi vet inte i nuläget, för vi vet inte var han finns någonstans. Så vi vet heller inte var den bilen finns som han sågs i och vi vet åkte i den här dagen när han försvann. En blå Volvo S70 av 98 års modell. Och den vill ni gärna också ha in tips på? Den vill vi ha in tips på. Den är efterlyst både nationellt och internationellt sedan 5 veckor tillbaka. Men vi har inte fått några tips som har lett fram till den bilen. Så vi vet inte var den finns och vi vet heller inte var 51-åringen finns. Avspärrningen här, den kommer att hävas om en stund här runt sjön. Ja. Sjön. Vi spärrar av här för vi vill kunna arbeta ostört i sjön med dykare och den personal som servar dem. Och så därför så spärrar vi helt enkelt av här. Och det gör vi emellanåt för att kunna arbeta ostört. Så det var inte så att vi hade konstaterat att det var en brottsplats, utan det fanns indikationer som tyder på att vi skulle kunna hitta någonting och det har vi inte gjort och vi är rätt säkra på att det inte finns någonting heller. Så att vi kommer att häva avspärrningarna om en stund här.